Hon vill också vara med i en video. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Hejsan mina vänner och ovänner. Idag tänkte jag göra en video som är mukbang, eller vad det heter. Så att jag äter samtidigt när jag pratar med er. Jag har köttbullar med brunsås, mospotatis och lingonsås. Det är en av mina favorit snabbmat. Mm. Ja, då kanske kan vi, samtidigt när jag äter så kan vi prata. Och jag varnar att jag äter inte som alla andra gör. Jag hatar att äta framför folk, först och främst. Så, men jag gör det framför er. Och jag kan kanske inte äta så fräscht. Men. Vad heter det? Jag tänkte fråga er, vad tyckte ni om vloggen? Alltså, var det bra? Ska jag fortsätta vlogga? Jag har precis spelar in en video. Nu efter alla de här vloggarna och en video som jag gjorde med min kusin. Så nu är jag i Sverige. Mm. Så, tycker ni om mina vloggar eller ska jag fortsätta också vlogga då och då? Eller hur, vad tycker ni, vad är eran tankarna? Liksom det var kul att vlogga, det tycker jag faktiskt. Och ja. Jag tänker kanske vlogga då och då om ni kommer tycka om det. Ja. Sen tänkte jag fråga er, vad vill ni se för videos? Vad ska jag spela in? Alltså, jag har lite svårt nu med att hitta på inspirationen. Vad ni vill se. Vad ska jag göra? Alltså, ni kan gärna skriva vad ni vill se och vad jag ska göra. Alltså, för att det är lite svårt. Jag har lite planer, men det ska jag göra, men jag vet inte när. Mm. Men det skulle bli kul faktiskt att veta vad ni skulle vilja se på mig för videos. Jag skulle göra någonting roligt så snart som möjligt också. Så jag ska se hur det blir med allt. Men jag kommer inte lämna kanalen alltså. Tror jag. Nej. I så fall det blir kanske en vecka, men nej. Men det får vi se då vad det blir. Nej, men alltså, jag vet inte riktigt vad jag ska prata om. När man har en mukbang alltså. Jag tänkte först skriva lite att ni skulle skriva frågor, men det var sent igår och sen. Hej. Ja, så att jag skulle besvara frågorna, men ja, jag gjorde inte det för att jag tyckte att det var sent, så det var för sent och sånt. Så vi får bara, eller så får jag bara prata. Jag kanske kan ta upp, prata om lite med hälsa, hur är det med er allihopa? Hur mår ni? Alltså, hur går det för er? För att för mig går alltså upp och ner fortfarande. Och ibland är det bra och ibland. Hej. Jaha. I believe I can fly. I believe. Ja, så det är lite upp och ner. Ibland mår jag bra och ibland mår jag skit. Alltså som vanligt. Men oftast det är ju när man bara orkar inte vakna. Orkar inte göra någonting.
Så jag vet inte, men jag har sett på Tarzans kanal, eller en video, för att jag har kollat på andras youtubare också, så han hade någon oljor, jag vet inte, för att dämpa ner ångesten, depressionen. Så jag undrar om jag ska testa den alltså. Och kolla hur det är, om det verkligen funkar. Mm. Mm. Så det skulle bli faktiskt kul att testa. Liksom om det är verkligen så. För att själv tror jag inte på såna här reklamer, att det funkar och så, för att när man köper så blir det fucked up. Men nu är det skönt faktiskt att det börjar bli fin väder ute. Alltså man får mer energi, man mår bättre. Så det är faktiskt positivt tycker jag. Så kanske lite värme av solen kommer man göra att man mår bättre. Jag hoppas det. Mm. Alltså jag vet inte vad jag ska säga mer. Alltså, jag borde ta frågorna. Liksom. Just det, ni kan, om ni vill se lite mer på mig utanför YouTube, så kan ni följa mina sociala medier, Snapchat, Instagram och TikTok. Alltså, länkarna finns i beskrivningen, så det är bara att gå in och följa, så ska jag försöka uppdatera mer. Jag har tänkt faktiskt på en sak. Undra om jag ska göra sån här Snapchat-vloggar typ varje dag. Vad tycker ni om det? Alltså, snappa liksom vad jag gör. Ta lite vloggar typ. Eller snabbvloggar. Skulle det bli kul tycker ni, eller? Så kanske jag kan börja med det här också. Jag tror jag får testa det. Ni får skriva faktiskt om ni vill se sånt eller inte. Ja. Så. Jag tror inte jag har någonting mer att säga. Så jag ska äta upp det här maten. Hej. Alltså. Hon kan inte bli, alltså hon kan inte vara någonstans utan mig. Hon kan inte, hon måste sitta med mig. Hon måste. Men vi kan tillsammans avsluta videon. Eller hur? Min älskling. Jag älskar henne, hon är min allt. Okej, men i alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Fast kanske det kanske var inte så mycket intressant. Eller jag vet inte vad ni tycker, alltså. Ni får skriva vad ni tycker om för videos, så får jag spela in dem och försöka spela in dem och sån här. Så får vi se. Men i alla fall, tack för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas ni tyckte om det. Och att vi ses i min nästa video. Så ni får subscriba, likea, whatever you want. Så ses vi i min nästa video. Hej då. Hej då. Vi ses. Adieu. What if we rewrite the story?